فاعلم أنه لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ärade syskon i islam, vi befinner oss just nu i månaden Muharram. Och det är en helgad månad. Det är en månad där det är rekommenderat att fasta väldigt mycket. Profeten s.a.w. har nämnt i en hadith i Sahih Muslim att den bästa fastan efter Ramadan är i Allahs månad Muharram. Den bästa fastan efter Ramadan är när? Nu, under Allahs månad Muharram. Och under Muharram, den tionde Muharram, vilket motsvarar den 20 september, det vill säga på torsdag, så infaller Ashura-dagen. Och det finns mycket som har nämnts eller som har hänt under Ashura. Bland annat så mördades profetens barnbarn Hussein radiallahu an. Och det är en sorglig historia kring mordet på Hussein. Och det finns en hel lektion faktiskt om det, en hel föreläsning på vår YouTube-kanal, på, det vill säga Islam.nus YouTube-kanal. Så jag råder folk att gå och lyssna på den faktiskt. Det jag vill ta upp, det är dygden att fasta under den tionde av Muharram, det vill säga under Ashura-dagen. För det har nämnts många dygder och belöningar i att fasta under den här dagen. Exempelvis så finns det en hadith i Sahih Muslim att profeten s.a.w. blev frågad om att fasta under Ashura-dagen. Och han svarade, den stryker bort, det vill säga synderna, från det gångna året. Att den stryker bort synderna från det gångna året, subhanallah. Och Ibn Abbas radiallahu anhuma berättade att Allah sände bud sallallahu alaihi wasallam fastade Ashura-dagen och han befallde att den skulle fastas. Hadisen finns i Bukhari och Muslim. Och han radiallahu anhu berättade också att han sa, jag känner inte till att Allah sände bud sallallahu alaihi wasallam fastade någon dag för att uppnå dess förträfflighet framför alla andra dagar som den här dagen, det vill säga Ashura-dagen. Och hadisen finns i Sahih Muslim. Och det finns flera hadiser. Exempelvis så säger profeten s.a.w. att den som fastar Arafa-dagen, vilket var ganska nyligen, den som fastar Arafa-dagen får sina synder förlåtna för såväl som det gångna året som det kommande. Det vill säga två års synder förlåtna. Och den som fastar Ashura-dagen förlåts ett års synder. Subhanallah. Så mina syskon, ta tillfället i akt. Fasta under Ashura-dagen. Och om du ska fasta, så är det sunna att fasta en dag innan också. Det vill säga den nionde och den tionde. Profeten s.a.w. har nämnt i en hadith att om han hade levt så hade han också fastat den nionde. Men han dog. Han hann inte leva till den tid då han skulle fasta till nästa Ashura. Det vill säga då skulle han ha fastat nionde och tionde. Så om ni ska fasta, försök att fasta båda dagarna. Men låt oss säga att du inte kan eller det händer någonting och liknande. Då går det bra att även bara fasta under själva Ashura-dagen. En fråga som kanske dyker upp nu är, om man har dagar kvar av Ramadan som man inte har tagit igen ännu, kan man ändå fasta Ashura-dagen? Eller måste man ta igen alla dagar från Ramadan först? Flera lärda har nämnt, bland dem Sheikh Ibn Thimin rahimallah och andra, att det är okej att fasta Ashura-dagen. För du kan ta igen de här dagarna efter, inshallah. Det vill säga Ramadans missade dagar kan du ta igen efter Ashura. Du har lång tid på dig tills nästa Ramadan, det vill säga. Så mina syskon i islam, ta tillfället i akt nu på torsdag 20 september. Missa inte att fasta. Och sprid även till andra att fasta. Och bjud på fastan, bjud på iftar till folk om ni kan, till bröder och syster om ni kan, inshallah. Och låt oss sprida även vidare den här påminnelsen till folk, så att fler och fler kan känna till dygden av att fasta under Ashura-dagen. Och subhanallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.